Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med mitt namn Emilski Hansitski. Idag ska vi se på ytterligare ett avsnitt av det fantastiska programmet 15, det är mitt liv. Det var någon som tipsade här om att reagera på mamman från helvetet som det heter. Och det låter ju fruktansvärt illa. Och jag är rädd att den kan vara för grov. Men vi får se. Då ska jag inte säga annat än att luta er tillbaka, sätt er bekvämt, ge videon en tummen upp om ni tycker om såna här videor och vill ha fler såna. Och ta något trevligt att dricka också, jag dricker såklart i min stövel. Så kör vi. Det blir en snabb stopp där. Kolla in den där blicken. Den där blicken vill ni aldrig ha slängt på er, någonsin. Om ni ser en person som ser på er med den där blicken, gå därifrån, spring därifrån, eller gör som den här tjejen gör, smäll igen dörren. Fort som tusan, för det där ser inget roligt ut. Du vet vad som händer om du gör det, Miranda? Du vet vad som händer om du gör det? Vad händer? Min mamma är helt galen. Jag vet inte vad jag ska göra. Sorry, men diska för tusan. Man får ångest bara man säger disk. De har, kolla, de har en diskmaskin där. Släng in skiten i diskmaskinen. Skölj av det innan, in i diskmaskinen. Problemet är löst. Det är jag, min mamma och min lillebror Felix som bor här. Och så Tass, våran hund. Hunden, Miranda! Hör du inte vad jag säger? Jo. Mamma har blivit mer och mer sjuk i huvudet. Hon har nästan alltid varit rätt arg och sur. Men nu har det blivit mycket värre. Du ska gå ut med hunden nu, sa mamma. Piss off, Felix. Jag hörde det. Hon sa det två gånger. Kom inte in och stör mig. Det verkar ju sjukt tragiskt det här. Hennes mamma är ett asshole. Och det är aldrig roligt. Nej, för 17. Sen tror jag många människor, särskilt i tonåren, tycker att ens mamma är jobbig eller ens pappa är jobbig och sånt där. Sen finns ju folk som har föräldrar som faktiskt är hemska. Och det verkar kanske vara så i det här fallet. Ja, jag ska... Nu, snälla! Jag stör mig på Felix. Jag gillar inte Felix alls. Stäng in Felix någonstans. Jag inser att jag inte heller hade varit en bra mamma. Nej, gud vad hemskt. Och inte nog med att Felix är en jobbig jäkel och kommer att ge koppel och har sig. Han dricker ju hennes oboj eller te eller vad skötsingen det var. Det såg ut som en Baileys typ. Jag hoppas inte det var en Baileys. Min hemlighet. Det är att mamma slår mig. Okej, nu var det inget kul längre. Ah, det här, oh, det är såna här saker som jag tänker så här, när det blir så här hemskt. Ska jag lägga upp det på YouTube eller inte? Men samtidigt. De här videorna finns ju för att det finns folk som har att göra med såna här hemska saker. Jag vet inte, vi får se hur det blir. Ibland får jag stora blåmärken. Och ibland har det hänt helt sjuka grejer. Ah, jag insåg att jag kan inte reagera på det här. Det är för tråkigt och hemskt. Är ni intresserade av att se hela det här avsnittet så får ni göra det. Men jag tycker det är väldigt sorgligt. Är det så att era föräldrar slår eller någonting så finns det nummer och folk man kan kontakta. Jag länkar det här nere. Det blir, känns inte rätt att hålla på och skämta om det här nu när det är så här. Så att jag byter avsnitt. Då ska vi se vad ni har tips om. Avsnittet som vi ska se idag heter 15, det är mitt liv, så himla kär. Och det är väl kul att vara kär, så att jag antar att vi kommer få ett leende på läpparna under den här videon. Kolla. Märklig start. Grabbar som bländar dem med en spegel. Och de bara... Pojkar. Jag är förälskad. Helt stört förälskad. Du vet, hon blir typ så här... Hon blir typ så här halvkort brud. Ja, hon i alla fall. Och en tjej som heter... Men jag vet inte ens om hon har fattat att jag existerar. Jag vet inte varför, men... I alla filmer när någon är kär i någon så är det som att personen de är kär i alltid rör sig i slow motion. Är det så? Jag måste kolla. Josefin? In a world where hope grows thin, you've completed me. In the story... Hur du lyckas?
igen. Hon lyckas spilla kräm på hela sig. Alltså jag bara, vad fan gör du? Typiskt illa liksom. Hon har liksom kräm på sin jacka, på sin hela magen. Och det värsta är, hon har kräm i näsan. Alltså i näsan. Och hon spiller typ här och hon får kräm i näsan. Silla, hur lyckas du med det? Hon känner alltså inte ens han. Och ändå är hon så där kär i han. Det är inte jag riktigt förstått. Att man kan vara så kär i någon som man inte ens har pratat med. Det förstår inte jag riktigt. Men bara för att jag inte förstår det så behöver inte betyda att det inte är rätt. Ja, alltså jag skrattar så tårarna ram. Kommer ni kolla? Men ibland verkar det som att han verkligen gillar mig. Tror du att han kommer då? Såklart han kommer. Alla kommer komma. Vad tycker du? Tror du att han gillar mig då? Såklart han gillar dig, Silla. Alla gillar dig. Kommer jag att våga prata med honom? Ja, ska vi säga? Hej, hallå. Det är Silla och jag är kär i dig. Okej, så det är på festen nu som det gäller. Det är nu hon ska gå fram till vad fasen han heter. Jag tror inte ens hon vet vad han heter. Men till den killen och säga att hon är kär i han. Vi håller tummarna. Vad var det här för fest dock? Jag var så hypad. Jag trodde det var en skitcool fest. Men jag menar, första bilden här. Vi ser tre grabbar dricka Fanta. Jag menar inte att de måste dricka alkohol. Det ska man inte göra om man är 15. Men Fanta. Kom igen grabbar. Ni kan väl i alla fall dricka Cola Zero i en ölstövel. Någon jäkla måtta får det vara. Han där bak är vits ut och har skittråkigt. Det är en ful tapet där. Sen har vi de här tre som ser ut att de sitter i ett väntrum till vårdcentralen. Hon åt höger halsfluss och han åt vänster ska kolla stjärten. Ser skittråkigt ut. De har i alla fall ett fult stearinljus där i mitten. Och sen har vi några random som står och dansar lite stelt vid baren. Ja men okej, det kanske blir bättre. Ibland önskar jag att jag var som Tabitha. Hon verkar liksom inte bry sig om vad andra tycker. Hon är så modig. Hon är säkert jättemodig. Det var bara roligt att hon sa det när hon stod och dansade. Ibland önskar jag att jag var som Tabitha. Hon verkar liksom inte bry sig om vad andra tycker. Jag önskar att jag kunde vara lite modig. Åh shit, han kommer in. Killen hon är stört kär i. Vad kommer ske? Jag hade lovat mig själv att om han kom, då skulle jag gå fram och säga något. Kom igen, gå nu! Jag bara glömde tänka igenom det. Okej. Okej, hon går ner i en källare, det är alldeles bra tecken. Jag vet inte varför hon går ner i en källare. Men jag är spänd och jag är nervös. Och jag är taggad. Hej. Rätt misslyckat disco. Eller, alltså, det är ingen här. Jag håller med. Det ser inte ut som ett lyckat disco i alla fall. Jag har inte varit på jättemånga diskon, men det där såg inte ut som ett lyckat. Men, vi är... Jag blev så generad av att han sa vi. Jo, precis. Jag försökte komma på något mer att säga. Men det stod helt still i hjärnan. Ska du på toa eller? Ja. Jag tänkte, det får inte bli tyst. Är det pisarer eller? Alltså, jag menar alla säger att tjejer går på toaletten tillsammans. Egentligen så är det ju killar som gör det. Va? Är det pisarer eller? Jag kan bara tänka mig någon stackare där inne som står i pisaren och blir lite orolig. Är det pisarer eller? Alltså, jag menar, alla säger att tjejer går på toaletten tillsammans egentligen, så är det ju killar som gör det. Jag kan ju berätta en liten historia om en pissoarhändelse som jag varit med om. Jag är inte rädd för att kissa inför folk. Vissa är det, jag är inte det. Och jag inser ju nu att det inte låter bra, som att jag tycker om att kissa inför folk. Jag gör inte. Men vissa har svårt att gå i pissoarer för att andra kan se dem kissa. Jag bryr mig inte. Men en gång när jag var i Manchester, då var det tre pissoarer. De två på kanterna var upptagna. Av två extremt stora män. Och det fanns bara ett litet, litet utrymme där jag kunde gå i mitten. Så jag gick där, jag ställer mig och ska kissa. Och det går inte. Min snopp får scenskräck. Det kommer ingenting. Men jag står där i 30 sekunder och kämpar. Och det går inte. Så jag bara drar upp byxorna igen och går därifrån. Och det var extremt pinsamt och jobbigt. Sen dess är jag lite rädd inför att klämma in mig i en tight pissoar. Det brukar jag vara försiktig med nu för tiden. Och det kan hända alla. Kissenskräck hade det för. Det kan slå till när som helst, när du minst anar det. På en flygplanstoa, på ett bibliotek, ute på stan någonstans. Var försiktiga. Nu är en stor. Lång.
Jag blir helt knäpp i hans närvaro. Jag får panik och säger konstiga saker. Pissoarer. Gick det? Jag pratade om pissoarer. Va? Kom vi dansa? Jo, kom. De där tre sitter fortfarande kvar. Läkarna har inte kommit och tagit hand om dem än. Den coola killen verkar dra. Nu måste hon slå in en stöt fort som tusan innan han drar. Nej, skit i. Åh! Ja, trevlig han ser ut. Hon också. Oj, oj, oj. Nu sker det. Nu blir det tryckarnas tryckare här till någon gammal fin låt. Jag vet inte varför det inte är någon ljud här. Jag känner att jag måste prata över det, så jag gör det nu. Det känns lite awkward. Jag vet inte varför om ljudet har dött här eller om det är någon låt kanske som kan bli copyright strikad och därför som de inte haft med det. Men jag pratar över i alla fall. De ser sjukt kära ut. Han tar i hennes hår och då vet vi alla är ett internationellt sätt att visa att jag tycker om dig, jag tycker du är fin, jag tycker du har fin hårfärg. Det tycker jag också faktiskt, det är gode fint med rött. Och han ser gode trevligt ut också, han har fint hår, han är så här lite krulligt, det är ovanligt och härligt. Och det känns, jag vet inte, det är snyggt. Nu ringer klockan. Var det bara en dröm? Som jag sa, jag är helt stört förälskad. Men jag vet inte vad jag ska göra. Okej, så jag antar att det är där som läraren kommer in och slår av videon. Ja, hörrni i klassen. Folk säger att det kittlas i magen när man gungar eller åker bergochdalbana. Jag tycker det kittlas i pungen. 100%. Och jag kan säga att det finns inget som kittlas så mycket i pungen som ren och kär kärlek. Jag vet faktiskt inte vad jag sa där. Jag improviserade helt där. Jag tar tillbaka allting typ. Men hur som helst, vad ska hon göra? Alltså så här, det här är inget stort problem. Det här är det minsta problemet som vi har haft hittills under de här 15 i mitt liv. Att vara förälskad i någon, det kan vara för jäkligt om det inte är, om det är en obesvarad kärlek så att säga. Men är det en kärlek som är besvarad så att säga, att han är kär i henne också, då är det bästa som finns. Alla kommer ju att vara kär i folk någon gång. Det är en normal grej. Det kommer kanske lösa sig eller så löser det sig inte. Jag skiter faktiskt i hur det går här för att hon kommer annars hitta någon annan trevlig. Hon är bara 15 år. Det är lugnt. Ta det lugnt tjejen. Du verkar skithärlig. Hur som helst hörni, det var den videon. Tack så jättemycket för att ni tittade. Och tyckte ni om videon så glöm inte att lämna en liten like innan ni drar vidare här på YouTube. Sen vill jag bara att ni tar hand om er. Är försiktiga. Så ses vi snart igen i en ny video. Hej!